var så hungrig. Nu har vi ätit flera dagar. Ja, vad bra. Då kan vi börja leverera. Ja, för er som undrar så är det en helt vanlig kebabrulle med mild sås utanför Ferroni. Så att, ja, jag hoppas de inte har för stora bitar som vi behöver sätta i halsen. Ja, Martin. Hämta lite farvatten med salsaås med latrin. Loka dumjävel. Quattro. Ja, men vad fan, det är inte svårare så vi kör. Klara, färdiga, ät! Det är inget bra för magen. Ni får gärna dansa och visa lite underhållning samtidigt när ni står där uppe och tuggar. Gubben ner på Fyris torg, han målar korvarna svarta för att han är sorg. Han hade låda på magen, det gillas inte av lagen. Det fick han inte ha, men det var inte bra. Han hade låda på magen, låda på magen. Det är väldigt mycket fula ord från publiken. Det är uppskattat. Smetan halka på sin sista slang. Han tänkte efter om han hade någon ny talang. Och med sin låda på magen han knallade in häromdagen i en gitarrbutik som ledde musik i lilla lådan på magen. Lådan på magen. På lådan och det här och tvärs. Och sedan spelade han och sjöng en liten galen vers. Jag har en låda på magen. Så ta lite överblick det ser ut som. Ja, men några har nästan kommit halvvägs här nu. Nästan bara. Ryggen och magen, ryggen och magen. Varv, varv, boogie. Varv, varv, boogie. Varv, varv, boogie. Varv, varv, boogie. Ja, som vi sa tidigare så är det ju att spyn i bredvid papperskorgen får ni ju ställa upp dig själv. Howdy cowboy, visar du vad har på din mack. Jag behöver fylla skafferiet på min frack. Tuggummis och glasnus och chips. Vad säger du, Stefan? Skulle jag bli glad om jag fick. Nej, spyn i din egen papperskorg. Inte bredvid någon annan. Jag har som smak upp i bilar och flak. Jag drar min truck driving song 24 meter lång. Och jag tackar Gud för campings alla jul. Och då låter blir som jag tar det kallt. Jag har biten, jag tonar och hölet kallt. Jag drar runt på vägarna i lastbilens kabyss. Och jag känner ännu smaken av din avskedskyss. Nya nummer har du ser jag det får jag ha. Så jag somnar gott nu idag. Jag drar min långtradare så min lastbilskörarsång. För jag
driving song, 24 meter lång. Och jag tackar Gud för campings alla ljud. Och om någon som inte såg er tar det kallt, jag är skit, jag tror när du hör ett halvt, jag hör ett halvt. Här är pengar för dig som blir över oss ett liv, så att du kan köpa dig en truck precis som min. Det finns mer i världen än en smörjgrå på en mack. Och då är jag glad, hej och tack. Jag drar min långtradarsång, min lastbilkörarsång. För jag har som smak en bil av en blad. Jag har min truck driving on, 24 meter lång. Och jag tackar Gud för campings alla ljud. Och om låten ni frågar mig tar det kallt, jag vet jag tror när jag hör ett halvt, när jag hör ett halvt. Jag hör ett halvt. Kom igen nu. Efter det här. Kom igen nu, publiken, hjälp dem här. Hjälpa! Andas genom bräsen så går det lättare. Sval innan vi slutar. Jag har skaffat nya kamrater, för de gamla har tagit slut. De fick ont av dina rater. Stefan, du ligger efter. Sågorna här nu. Vi har 2 ledare här. De ska vara svaga innan ni har vunnit. Bra jobbat grabbar. Vi kan ju börja med att dela ut första vinsten i Lokan. Nej, vad skämt då. Ni måste ju inte äta upp, men det är ju en fördel liksom för... Tänkte, det är ju viktigt att man... Ja, du får kasta den där om du vill, om du inte vill äta upp den. Du får ta hem den och ge den till mamma eller något. Ja, det var kanske inte den snabbaste kebaben jag har sett, men det var ju säkert den godaste, eller? Nej, inte ens det. Nej, vi har importerat dem från Taiwan. De är inte från Sylos. Ja, jag finner... Ja, hoppas du klarar det här. Ja, men som sagt, vi har en vinnare. Och du heter? Tobias Berglund är vinnaren. Och din...
första priset är ju som tidigare att du får ju välja låda först då. 1, 4, 7 eller 7an. Du vill inte ens höra alternativen. Och då har vi här ett USB-minne och en bilpåse. Sveriges mest köpta bil. Gratulerar, bra val. Ja, har vi 2an också, det var så jävla nära där. Vad heter du? Andreas, vad är Andreas? Ja, stor du har blivit. Jag kommer ihåg när du var så här stor och sprang runt där. Ja, kamouflagebyxor och grejer. Ja, vilken låda vill herrn ha? 4. Och här nere har vi en mössa och ett wienerbröd. Wienerbröd. Ja. Jag vet inte, ni kanske för ungefär som sett den filmen, jag vet inte. Alltså, ja, men Stefan, hur gammal? Det är så här. Ja, då tar vi det då. Nummer 17. Där har vi en chipspåse och ett USB-minne. Ja, Stefan. Vilken låda vill Stefan ha? Vill du ha 17 du också eller? Du tar 1. Åh jävlar, här har vi högsta vinsten. En Loka. Ett USB-minne. Och nej, det är inte den sista, men det är bra jävla nära nu. Kolans egna, jag fick kuk. Grattis. Ja, tack så mycket Stefan. Vi syns ju snart till. Ja, då blir det 4 frivilliga som städar scenen. Ja, och nej, kasta dammråttan och snäll. Så nu ligger det även till så att ni som blev lite hungriga av att se det här så kommer vi ta upp en kebabrullbeställning i kiosken, va? Eller är det infon? Infon! Den kan Niklas ta hand om. Han har ändå inget att göra med att pilla sin avel, så att gå dit om ni är hungriga.